darlings, till ännu en video. Och som ni ser så är jag lite sminkad för det är Halloween. Jag har blivit ihjälslagen och sen kommer tillbaka som någon döda. Stäng av. Oj, jag bordet. Tack. Och idag ska vi göra lite dekorationer igen. Vi ska använda oss det vi gjorde i förra videon. Och göra med lite ljus och lite ljusstakar och kedjor och lite sånt. Man bara, yay, fy fan vad roligt. Så det är vad vi ska göra idag. Så let's just switch it up. Like this. För att göra den här Halloween-dekorationen behöver man ett fat. Vilket som helst spelar ingen roll. Man behöver även orangea ljus. Man behöver gravljus. Och såklart våra dekorationer som vi gjorde i föregående videos. Lite stenar kan ju alltid vara nej. Så, för att göra detta nu då så kommer vi behöva även någonting att ha i botten. Och till det har jag plastklipp som jag kommer... Det ser ut som helt vanliga pappersstansningar, men de är gjorda av plast. Man kan ju även ha dekorationssten eller vad som helst så länge man själv tycker att det är bra och passar till det man tänker göra. Men jag kommer använda såna här. Så då tömmer vi den här brickan nu från allting som är tolvslag. Så här har vi vår tomma platta och den ska vi fylla nu med plast. De här plastgrejerna. Jag hade egentligen velat ta svart dekorationssand eller lila eller något sånt, men de hade inte det. Där jag var och tittade så får det bli de här vita istället. Men de fungerar exakt lika bra. Vi får låsa så att det är ektoplasma eller något sånt shit. Spöke som har runnit ut över hela grejen här liksom. Det här kan man även ha som snö till jul, men jag tänker ha det till Halloween också. Och sen är det bara att göra det man vill göra. Om man vill sätta liksom lite ljus runt omkring eller om man vill ha sina spindlar, vad fan som helst. Men jag ska försöka göra något riktigt snyggt nu som vi som kan bränna upp hela skiten. Och så här har vi då vår fruktansvärt fula men alldeles hemmagjorda bordsdekoration som kommer att brinna upp ifall man lämnar den obevakad. Så tänk på det mina darling. Men det är ju typ så här kan man göra. Man kan göra det mycket fulare och man kan göra det mycket snyggare. Och man kan liksom göra vad man vill i princip. Men jag valde att göra en sån här fruktansvärt ful grej. Och åtminstone någonting man har gjort så kan man säga att jag har ju faktiskt gjort den själv. Hallå? Man bara, ja, men det ser ut som fucking skit. Men i alla fall, det är vad man kan göra om man vill göra en sån här grej med sina finmoderade grejer och sånt. Men jag ska faktiskt visa en annan grej jag hade tänkt göra till Halloween som jag tror jag kommer att bli mycket, mycket snyggare. Så häng kvar med det. Och till det här kommer vi behöva, eller jag kommer behöva, tre stycken stearinljus. En spöklik ljusstake. Så ser den ut. Jag kommer även behöva kedjor. Så nu ska vi se... Jag kommer alltså ta min ljusstake så här. Det här är en sån gammaldags grej, men den ser inte tillräckligt spöklig ut. Så därför kommer jag ta och bara göra så här liksom. Så kommer jag bara göra med den. Så gärna ser det ut som någonting som Dracula skulle kunna ha på nattduksbordet. Så därför sätter vi några gamla ljus. Oj vad de var. Inte var. Oj då. Ja, de får stå lite så på sniskan så länge. Så gör vi. Och så gör vi. Lite på sne. Har ju ingen dött av. Så ser de ut. Ja då. Skitful den också egentligen. Men vad fan. Gör det om 100 år som Amir brukar säga. Let's zoom out on this shit. And here it is my little Danis. Ignorera mitt fula golv. Men ja. Det var denna här videon handlade om. Fruktansvärt spännande va? Ja, mina darlings. Det var denna videon. Jag hoppas ni tyckte den var hyfsat rolig i alla fall. Den var kanske inte så jättelång, men... det är ändå en Halloween-dekoration om man har gjort den själv och någon... Det kan bli snyggt, det kan bli jättefilt och mitt är kanske... jättefilt, I guess. Men skitsamma. För man har gjort det själv och det är det som är meningen när man gör såna här grejer. Det är att man ska känna att man har gjort det själv och man har skapat någonting. Och sen ju fler gånger man gör det, desto bättre blir det såklart. Så glöm inte att kolla igen imorgon här Danis, för då ska jag göra sminkningar tänkte jag. Så sov gott ifall ni kan. Och så glöm inte att prenumerera mina darlings. Ja då, så inte spöket Laban kommer att ta er. And I see you in a while. Goodbye my little darlings.